partisekreterare. Det ser ut att gå bra både för er och för alliansen. Vad säger du? Skulle det vara så att vi hamnar i ett läge då vi får en återvald alliansregering, då gör vi något historiskt och vi på allvar bryter socialdemokratins dominans. Men det är klart att det är väl tidigt att dra några säkra slutsatser. Jag vet inte om du hörde det, men KG Bergström sa alldeles nyss i en kommentar att kanske om Sverigedemokraterna kommer in i riksdagen så måste alliansen fundera på att bredda underlaget. Vad säger du så här tidigt på kvällen? Det är för tidigt att säga. Jag hoppas ju fortfarande att vi inte får in ett främlingsfientligt parti i Sveriges riksdag. Men det är en diskussion vi får ta senare. Därför att nu är vi i en situation där vi bara har en vallokalsundersökning. Mm. Men ändå, en framgång för Folkpartiet. Vad var det som lockade väljarna till er? Vi känner att vi har gjort en bra valrörelse. Nu ligger väl aningen under det förra valresultatet. Men vi är i en situation då vi nästan har hållit våra ställningar trots att vi har mött väljarna i majoritet. Samtidigt som jag tror att vi kommer se att det här kanske var ett finanskrisval lite grann. Det verkar ju som det har gått väldigt bra för Moderaterna. Vi ska återupprepa.